och välkomna hem till mig. Programmet heter Just nu i Vasastan. Det här är det första tv-programmet av sitt slag som är en blandning mellan en tv-show och en podcast. En så kallad poddshow. Vi kommer under 10 veckor träffa dolda makthavare. Vi kommer prata om stort och smått, bränna brett och sticka djupt. Jag vill passa på att tacka vår sponsor, Militus Medicals, som har gjort det här programmet möjligt. Det är alltså hudvård utvalet av hudläkare. Så lägg det på minnet, Militus Medicals. De har en jättetrevlig webbshop där det finns väldigt bra produkter för er att kolla in. Ni som tittar på det här programmet har också chansen att vinna jättefina priser. Häng med till slutet så får ni veta hur man gör. Vi finns på hashtaggen Just nu i Vasastan, på Twitter och på Instagram. Hej och välkomna hit, panelen. Hej! Hej. Tack. Tack! Malin Gramer, du älskar rosa. Ja, gud, jag gör verkligen det. Du är känd från tv också kanske. Och älskar rosa. Ja, varför älskar du rosa? Ja, men det här är så tragikomiskt egentligen. Jag är uppvuxen med att inte få ha någon rosa. Jag fick ha så här bruna manchesterkläder och ärvda saker. Och sen liksom slog det slint. Jag kommer ihåg, det här är så väl, förlåt, jag borde ta det med min terapeut, men nu får ni göra det. Dela. Jag delar. Jag önskade mig en rosa sån här gympadräkt med liten volangkjol när man gick i kanske så här trean. Alla tjejer i klassen hade det och jag ville ha det här så illa. Mamma kommer hem och har köpt en blå utan kjol. Nej. Jo, och det sitter så jäkla djupa spår med. Ja, så du är jag kanske är skittöntig, men ja, lite grann. Nej, men nu är jag vuxen och får välja själv. Då väljer jag rosa. Bra. Uff. Andreas Edlund, vår väldigt okända gäst och panelmedlem. Ja, vad ska du göra i sommar? Jag ska gå barfota. Det är hela planen. Ja, jag längtar efter. Ska du lämna Vasastan? Det kommer jag nog göra. Jag kommer vara kvar i Sverige den här sommaren, jag tänkte. Mm. Det var länge sedan jag var det, en hel sommar. Bara låta den vara på. Blir du på det? Blir nog Fårö, tror jag, en sväng. Som härligt. Vanligt. Vi får väl kanske återkomma till det lite senare då, programserien. Den viktigaste personen av oss alla är, ursäkta, men är ju faktiskt vårat PR-geni. Men jag måste faktiskt säga att du är en av Sveriges mäktigaste mediekvinnor och det är nog, du har nog många unga flickors drömjobb. Välkommen hit, Lilja Sefa. Tackar. Vilken presentation. Ja. Men berätta nu för den okunnige och oinsatte vad det här är. Vad är det egentligen du gör? Varför anlitar en kändis dig till exempel? Ja, men att kändisar anlitar mig är ju för att de ska släppa en skiva eller att det ska släppas en film eller en bok och så vidare. Och de, eller en tv-serie, och de tycker att det är jobbigt att hålla i mediekontakterna själv. Och vad betyder det, att de inte vill ringa speciellt mycket eller ta emot samtal eller...? Nej, men alltså, så nu har jag ju det fantastiska lyxen att jobba med personer som är väldigt högprofilerade, så ett väldigt stort intresse runt omkring dem. Mm. Och kan du nämna några namn? Precis, namedroppa lite. Ja. Ska jag namedroppa? Nej, men det är, ja, vilka är det? Det är allt från, har varit från allt från Peter Jöback nu till exempel till Laila, Andreas Schackartidoli, hon har ju varit väldigt... Fredrik Ljungberg som det är väldigt mycket runt omkring just nu. Och, ja, det är Loreen. Loreen framförallt har ju varit väldigt mycket det senaste, ja, sen så vann Eurovision. Började vi jobba med varandra en månad efteråt, så det har ju tagit upp väldigt mycket tid självklart från alla. Men är det bara det du gör eller liksom? Nej, men alltså, vi jobbar ju, sen är ju vi, det är ju den som man får, som tar väldigt mycket uppmärksamhet för att man uttalar sig. Jag har ju också självklart gjort det fantastiska uppdraget jag har fått, varit med och göra Eurovision nu till exempel, som är en av världens största program. Hur funkar det då för dig i din roll? Alltså då är jag mediekontakt, så att journalister ringer till mig för då i det här fallet då får jag intervjua Petra Mede eller Martin Österdahl då, eller Christer Björkman som var ju 3 nyckelpersoner i produktionen. Allt från intervjuer till också jävligt mycket skit ibland liksom, också så här, saker och ting som har hänt eller rykten eller säljer vi biljetter eller ska Christer ha på sig det eller vad är det för klämningar Petra Mede ska ha på sig, alltså det är ju högt och lågt hela tiden. Vad för rykte, kan du inte berätta någon sån grej? Vadå? Något så här rykte som du har varit tvungen att deala med liksom? Alltså det har ju uppstått så otroligt mycket konstigt. Jag menar, jag har ju fått, alltså ni förstår inte ibland hur mycket min telefon ringer. Och det kan ju vara rykten om att folk har varit i slagsmål och fast de inte ens har varit på plats. Alltså det är ju så här, rätt jobbiga grejer för dem liksom, som man får hantera. Ja, ungefär så. Loreen i slagsmål? Inte just Loreen, men jag gjorde faktiskt ett aprilskämt. Loreen var sen.
Det har också kommit upp, men sen så jobbar jag också traditionellt PR. Vi jobbar ju med jättemycket med restauranger och kockar och också liksom saker och ting som inte är så sexigt. Positiva grejer också. Det är inte bara problem hela tiden. Det är, väldigt mycket positivt också. Ja. Men det är ju självklart när saker och ting händer, det är då mitt namn kommer ut, för att det är då jag uttalar mig åt de här personerna. Men om jag vore 19 år idag, då har ju du mitt dåvarande absoluta drömjobb. Men hur kom du liksom in i branschen och hur började det och varför började det? Nej, men då ska jag faktiskt slå ett litet slag här för Arbetsförmedlingen som bara får äta skit hela tiden. Det var verkligen så att jag fick ungdomspraktik när jag gick ut gymnasiet. Då, ja, måste man säga hur gammal man är, men då så var det hög ungdomsarbetslöshet under den tiden också. Så då hade man ungdomspraktik, så betalade Arbetsförmedlingen så här, en del av lönen, så jag hade så här 6 000 kronor i lön. Och då fick jag praktikplats på ett musikförlag. Och det var ju liksom under Dennis Pop-eran, du vet, när Sverige hade, musiken gick så jävla bra, det var otroligt flashigt. Och det var liksom Ace of Base och E-Type. Ja, Ace of, ja, med hela den liksom, Backstreet Boys och alla flög in till Sverige. Och därav också, lite roligt hur liksom det kom tillbaka till Anders Bagge. För det var Anders Bagge som hjälpte mig med praktikplatsen då. Nej, vad härligt. När jag var 19 år. Lill jobbade senare med Idol. Just det, så vi träffades sen på Idol då, massa år senare. Och sen så blev jag Anders Bagges för detta fru. Laila och jag blev ju bästa vänner då under den resan också. Men så var det. Kokade kaffe, rensade papper, men fick också vara med. Liksom. Du vet, det som är bra när man är 19 år, att man tycker bara kul att vara med. Så att det var verkligen så här, jag fick springa ut med bud, jag fick springa och handla, det var diska. Men så fick jag också vara med i studion och träffa folk. Så det var ju så jävla roligt. Och på den vägen var det. Men liksom, när kom du på att du skulle vara själv och när kom du på... Själv, det var lite grann, jag tvingades till det lite grann. Sen så kom ju musikbranschens dåliga sidor, liksom. Eller det började gå dåligt och du vet, våra chefer slutade. Vi satt bara, då jobbade jag på Warner under den tiden. Och då så kom det in en ny vd och så skulle han organisera om och då skulle inte jag få samma roll. Och då var jag så här, nej, men det här känns inte något roligt längre. Och vad var din roll då? Då hade jag en jävligt flashig roll, eller titel som inte var så, men jag var produktchef och för svenska artister tillsammans med Mattias Wachtmeister på Warner. Och då var jag 28 år och var så här, men då skiter jag i det här, då startar jag eget. Och du vet, man har inga fasta kostnader, ingenting, jag bodde ihop med min pojk, förstår du, det var liksom, ska jag göra det så gör jag det nu. Mm. Och sen så började jag frilansa. Mm. Och på den vägen var det. Och sen så... Och då hade ju du redan jättemycket kontakter, så att du var ju liksom... Ja, men alltså det var... Ja, absolut. Men jag kommer ihåg att jag satt då... För jag hade varit i Etiopien och lärde känna Marcus Samuelsson, vilket var helt sjukt. Att vi träffades verkligen i Addis Abeba med svenska gemensamma vänner i Etiopien. Och då hade ju Marcus verkligen börjat göra sin... Liksom börja verkligen att bli känd i New York. Och då sa han så här, jag ska lansera en bok. Öppna eget, jag blir din första kund. Jag kan hjälpa dig att komma in i matbranschen. Det kommer växa som fan i Sverige. Och han hade ju så rätt. För då på via honom så fick jag också Melker Andersson. Mm. Och F12-gruppen. Som då jag har jobbat med sen dess. Och Melker och jag är jättegoda vänner också. Och var med på liksom hela den resan. Och sen kom Idol in och sen så började det ramla på. Så det är ju väldigt mycket att få in foten. Mm. Och är man duktig så öppnas ju fler och fler dörrar. Men det är ju det som jag kan fatta är svårt att få komma in. Men det var verkligen Marcus. Jag kommer ihåg det. Jag och Marcus satt i bilen. Han bara, starta eget. Kör. Du har ingenting att förlora. Roligt. Otroligt. Och sen har det bara gått som tåget, känns det som. I alla fall jag har det. Eller har det varit några nedgångar? Ja, alltså nedgångar, det har ju inte kanske... Alltså jag har, det har också varit så här, Lilly Acefa, hon har en PR-byrå. Det har ju inte varit en PR-byrå. Det har ju varit mig själv, bara att jag har haft väldigt högprofilerade uppdrag. Det var ju när jag blev gravid som det var så här, okej, eller jag planerade för att bli gravid. Jag var så här, okej, jag vill skaffa barn. Du fick verkligen planera att bli gravid? Nej, men vi började prata om så här, vi vill ha barn. Och då var det så här, antingen så stannar man upp eller så tutar man och kör man, då måste man anställa. Och då valde vi, jag valde då att anställa. För liksom, jag ville inte stanna upp. Och nu har vi ju blivit en byrå. Det är jättefantastiskt. Vi jobbar med Red Bull nu. Vi har precis jobbat med Lindex. Vi fick göra liksom, jobba med H&M förra år. Men det är ju liksom de senaste 2 åren det har blivit... Det har smällt till. Men det har varit uppdrag som inte bygger bara på mig själv. Mm. Som det är inte jag som sitter och gör allt jobb med en assistent. Så hur många anställda är ni nu? Vi har 3 anställda. Och om det är någon nu som lyssnar och sitter och bara, det här vill jag göra. Vad har du för 3 tips?
Ja, men någonting som man alltid måste tänka om, som jag verkligen måste ge Jennifer McShane cred för, som var min chef på TV4 som gav mig Idol. Det är ju så här, ja, du jobbar med skitroliga människor, men det är slitgöra. Du sitter och mejlar, det är det som många inte fattar. Mm. Den andra delen är hänga på med Måns Zelmerlöw på liksom Göta Lejon. Det är en sån liten del, det är liksom 2 pressdagar och sen göra en premiär. Det är 3 dagar utav ett 6 månaders arbete för att lansera Romeo och Julia, för jag jobbar också med musikaler. Annars är det ju telefon, du måste vara lyhörd och ja, som alla andra jobb. Liksom. Så här, du ska vara lyhörd. Och sen så är det att det som är skillnaden mot andra jobb är att du måste vara väldigt tillgänglig. Mm. Och trevlig också kanske. Ja, både och, skulle jag vilja säga. Någonstans måste en personlighet göra. Ja, men det är klart att det är det. Du måste ju få de här människors förtroende. Ja. Och det är ju liksom ett visst spel som det är i alla yrken. Men det är klart, liksom, jobbar du med vissa produktioner och så vidare, så är det ju, jag menar, när Kungsholmen brann till exempel, mm. då satt jag i London och skulle precis sätta mig och äta en middag. Och det bara smäller till i telefonen. Det är bara resa sig upp och gå ut. Liksom. Så satt jag i telefonen till klockan, alltså 1:30 på natten. Mm. Tills liksom de gick ner till deadline. Och det är ju mitt uppdrag för Melker. För Melker har 2000 andra grejer att göra. Han sitter med polisen, han sitter med personalen. Han sitter och tar reda på vad som händer. Och alla jagar för att få reda på vad det är som har hänt. Och jag hade ju egentligen ingenting att säga. Förutom att säga så här, vi vet inte, vi återkommer. Det var ju liksom ett mantra jag sa. Mm. I 3 timmars tid. Sådär. Vi återkommer, det här har hänt, bla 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 bla. Det är precis det. Men har du varit med om, har du liksom någon gång du har gått riktigt jäkla fel under ett sånt mantra, förstår du? Alltså, vad är din största så här dundertabbe yrkesmässigt? För det måste man väl också ha. Alltså, dundertabbe har ju varit liksom när det har skett event och så vidare, bara för att jag bara planerat fel och folk har inte kommit in och maten har tagit slut och du vet såna där saker. Men när det kommer till PR-tabbar så skulle jag inte... Nej, det känner jag inte liksom att vi har gjort så här. Däremot har det varit liksom när det har varit drevs, när det sticker iväg. Som man, det spelar ingen roll vad man säger, liksom att det går så snabbt. Och vad händer under ett drev? Vad är liksom de värsta dreven då? Jag vill alltid veta något. Mm. Nej, men alltså, det har varit flera. Liksom så här, oftast så är det ju en bra dialog, men när det går så snabbt idag med nätet, när folk lägger ut information, så är det så svårt att kalla tillbaka, för då följer alla andra medier upp. Mm. Det som redan har kommit ut. Och så säger man bara stopp och belägg. Det här har inte hänt. Men förlåt, det måste vara en stor skillnad nu. För att jämpen mot Fingers var för 5-7 år sedan. Ja, gud, jag jobbade ju med Leila Kay på Mega Records. Det var ju hela tiden liksom saker och ting som hände. Men det gick ju inte så snabbt. Så som det gör nu. Alltså, det händer någonting nu. Då kan journalisterna få veta det samtidigt som jag får reda på det. Men vad är det värsta med det drevet då? Men någonting som var någonting positivt som blev ju skitjobbigt, det var ju Laila och Niklas bröllop. Det var ju det. Magdalena Graf, när hon fick en hjärnblödning när hon fick en blödning i hjärnan under Let's Dance. Och vad hände med det drevsmässigt då? Ja, men då var det ju också så att då, liksom, medan vi samlade in information så började ju tidningarna skriva om det. Och då blev det ju en hetsjakt på informationen runt omkring. Och det var någonting som stod utanför oss på programmet. Jag menar, hon är mamma, hon låg på sjukhus. Det är henne som privatperson. Och det bara började spekuleras. Det började ringas och vissa journalister gick liksom över alla gränser. Och ringde upp till sjukhuset och påstod sig vara släktingar för att få tag på information. Och så vidare och så vidare. Och det var ju skitjobbigt. Självklart. Mm. Alltså vi kunde inte göra... Alltså, ja. Och vad var det med Niklas och Lailas bröllop? Så du sa att det var något positivt? Ja, man säger så här, vissa uppskattade inte att bli utstängda. Om man säger så. Alltså vissa journalister eller? Ja, aha. Så var det ju. Vilka då? Vadå, fick några komma gå tillbaka? Nej, men jag ska inte gå in på det. Då blir folk så. Nej, men det var ju en tidning som fick komma in. Aha, okay. Och andra tidningar fick inte det. Och det gjorde vissa människor väldigt upprörda. Aha. Och då var det ju också så här att... Då började det ju spekuleras om summor, vad som hemliga möten. Jag kommer ihåg att jag öppnade upp en av Sveriges tidningar, så var det liksom så här en karta på saker och ting som hade hänt. Inklusive mig själv i ena och det var första gången jag kände sig, jag slog upp. Jag bara, nej men gud, varför är jag här för? Liksom så här, och det här har ju inte hänt. Och då tyckte jag, nu garvar jag åt det, men jag tyckte det var
skitjobbigt. Det som var intressant är att Laila var den som var coolast av alla, inklusive mig själv. För då tyckte jag det var jättejobbigt. Men gud. Men hon är rätt kall faktiskt. Du ritade ingen egen karta som hur egentligen? Nej, men det var, nej, jag var så här, nej. Hade jag haft en blogg hade jag lagt ut det på Anitas blogg. Det här var det som hände egentligen. Berätta om när du tog över Y-Red. Det kanske inte så många känner till att du faktiskt är en ganska stor delägare i det här bolaget. Nej, men det var PG Nilsson då, som är också ägare av Sturehof och Rish och så vidare. Vi känner varandra sedan väldigt många år tillbaka. Och han och jag åt middag. Och för att bara prata om allmänna saker så sa han, är du sugen att köpa Y-Red? Och så sa han, haha, det skulle jag aldrig ha råd med. Han bara, jo, men så här kan det se ut. Och sen så blev ett skämt verkligt och det gick jättefort. Och jag har alltid varit ett superstort fan till Y-Red. Och sen så kopplades advokater och räkningar. Alltså, och började gå igenom allt sånt där som du kan, balansrapporter. Och sen så tog jag in en jätteduktig advokat, Pernilla. Tack vare dig så blev det här av, som gick igenom allting. Och sen gjorde vi klart det 4 veckor senare. Otroligt. Så du äger det? Så du äger Y-Red? Ja, nej, jag är en delägare i Y-Red. Vi är flera som äger det. Men det är Stockholm som är huvudkontoret? Huvudkontoret är här. Ja, och sen finns det butiker i Malmö och Göteborg. Mm. Men det är framförallt 3 butiker här i Stockholm. Fantastiskt. Du är liksom modemänniska också. Det har man liksom inte riktigt koll på. Titta, det blev man för ett år sedan. Har du något mer sådär du gör? Tycker du inte att det är tillräckligt? Jo, verkligen. Jag bara tänker, det känns som att det tar aldrig slut. Du verkar kunna ta allt. Nej, men det är väl inom... Det känns som att det är inom den här sektionen, lifestyle, som många kallar sig för. Är du rik? Nej, vad är rik? Jag vet inte, vad tycker du är rik? Vad är rik? Nej, jag är inte rik, men jag har det gott ställt. Du behöver inte bry dig om kostnader? Jo, alltså det är så här. Jag säger så här, jag kan äta ute när jag vill, jag kan unna mig fina saker, jag kan köpa grejer till Lea, men nej, jag flyger inte business class fram och tillbaka och jag kan inte köpa mig ett landställe som är ett stort dröm att jag gärna vill göra. Men det var väl en väldigt fin definition på... Ja, så jag har tittat på landställen och så känner jag så här, oj, de där har inte jag råd med än. Bra. Men jag kan nästan uppleva det ibland som så här mörkhyad tjej, att det nästan så här förväntas att man ska vara så jävla duktig. Det kanske bara är mitt personliga resonemang, jag har ingen aning. Men hur känner du runt det? Jag tänker inte, alltså jag försöker inte tänka så, utan jag tror att man måste vara... Jag tycker egentligen inte om att komma in i sådana här feministprat och sådär, men jag har ju haft lyxen att vara uppvuxen i Storstockholm och i innerstan, där liksom jag har inte varit utsatt för någon... liksom rasism eller så. Dessutom så har jag också vuxit upp i musikbranschen och lifestyles där liksom är, när jag jobbade i musikbranschen var det en fördel. Folk trodde ju liksom att jag var en fördom åt det goda hållet, där folk alltid trodde att jag sjöng. De bara, you're such a good singer. Jag bara, no I'm not. Jag kan inte sjunga. Men jag tror att det finns färre positioner för kvinnor, och tyvärr så kan det, tycker jag, är så att kvinnor inte stöttar varandra på samma sätt som män gör, och som låter som en kliché, men tyvärr så har jag uppfattat att det ofta är så. Jag har haft väldigt få bra kvinnliga chefer som liksom har lyft mig, men de som har gjort det är jag fortfarande otroligt fäst vid liksom, och känner en jävla lojalitet på att de har pushat mig väldigt mycket, men det har inte varit så jättemånga. Är du själv en bra kvinnlig chef? Jag hoppas det. Försöker du pusha dina medarbetare? Ja. Lilly, du har ju kanske Sveriges vassaste och kändistätaste telefon. Jag tänkte att göra en liten grej, så ta fram din telefon nu. Jag ska indirekt... Alltid i närheten. Alltid i närheten. Jag tänkte sms-rapa dig, fast under hot. Så är det jag som tvingar dig att skriva saker. Så nu tycker jag att du ska skicka ett sms till Carola. Okej. Okay. Är du redo? Med texten. Gud vare med dig. Nej. Jo, du måste. Du har varit med på den här leken. Nej. Det kommer en twist. Skriv nu, Gud vare med dig. Får jag se? Kontrollkolla så du inte fuskar.
Okej, nu blir jag tvistad. Du måste förstå att mitt jobb är att vara diskret. Annette går inte till att jag får sparken. Nu ska du skriva så här. Fel sms skulle till Laila. Puss. Om inte Laila kan däremot skriva vad du vill. Ja, men det är inte lika roligt. Okej då. Och så sänd. Så titta. Ja. Bra. Här, ja. Då får vi se vad som händer. Det blir en fortsättning på det här. Ja, okej. Du får ett svar från Carola som du måste läsa upp live. Har du också skickat nu fel sms? Eller hur långt du kommit? Ja. Jag har gjort båda. Du skickar båda. Mm. Ja, jag har skickat spännande. Båda. Ja. Varje vecka kommer vi ha en fast punkt här i programmet som heter Dagens Dilemma. Vi har liksom inte något jättebra namn på det här än, så ni tittare och lyssnare får gärna hjälpa till med det här. Eller så får ni heta Dagens Dilemma. Gå in i alla fall och ge förslag på Twitter. Hashtaggen är just nu i Vasastan. Vi har lite dilemma som vi vill få hjälp med att lösa, så ni kan gå in och hjälpa oss att lösa dem. Eller om ni har egna dilemman så får ni gärna mejla mig på justnuivasastan@anita.schulman.se. Lilly, vad är ditt dilemma? Dagens dilemma är att få ihop resorna för mig och Lea i sommar. Gud, så tråkigt. Ja. Ja, berätta mer, utveckla. Det är dagens dilemma. Ja, vi ska åka till Turkiet och vi ska ner till Skåne. Jag försöker få ihop schemat här. Hur gammal är Lea? 1 år och 8 månader. Och då får de sitta i ditt knä i alla fall när de flyger. Ja, fram till 2 år nu. Annars sen får man ju betala skitmycket för hennes flyg. Alltså. You tell me. You tell me. Så är det. Ja, det var det. Det var ditt dilemma. Ja, idag är det dilemma. Hade du frågat mig förra veckan var det någonting annat. Nu börjar jag gå in i semestertider. Åh, oh, sån PR-människa. Okej. Okay. Oh, vi går rast över till Malin. Ja, men lycka mitt dilemma, till. Mm. Tack så mycket. Ja, men jag var och jobbade i går var jag på Gotland. Och Visby åkte runt lite. Och det bara slog mig så här, shit vad det här är en härlig stad. Och jag minns också när jag var där, när jag var ung i min ungdom. Med så här tjejkompisar och vi bodde liksom i hus och bara, ja men ni vet, festade och var ute och träffade ja, men roliga människor och hade det väldigt roligt. Och då fick jag en så här, gud vad härligt det vore att åka hit nu i sommar. Kanske bara så här, ta en weekend eller något sånt där. Men då är min tanke, är jag för gammal? För att ta... Ja, men göra typ vis, kanske inte Gotlandsveckan, där är, det förstår jag ju själv att jag är för gammal. Men alltså, men just det här, åka liksom, vad gör man om man åker? Jag kan ju liksom inte stå på Burmeister och bara, eller vad gör man i min ålder liksom? Kan jag? Ja, alltså till någon kommer du säga åt det. Att du är alldeles för gammal, vad gör du här? Jag har liksom ett dilemma, jag kom på här om veckan att... Du vet, man får ju mycket så här vinflaskor när man är hemma hos middagar och säger hej, hej, så får man en vinflaska och sådär. Och ibland händer det ju att man kanske inte trycker upp den vinflaskan utan de kanske, det har hänt, har skeppats vidare till någon annan i så här sista minuten när man inte hunnit till Systembolaget. Så jag var på en middag här om veckan och kom på att jag gav tillbaka en vinflaska. Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde jag. Men kom den personen på det som du kom till? Ja, den reagerade på ett sätt. Eller jag såg att det fanns en blick där som var igenkännande. Är det? Alltså det skulle ju kunna vara så att jag slumpmässigt gillade den vinflaskan så mycket så att jag gick ut och köpte den. Jag och glömde på. Men är det inte konstigt att man håller på att skeppa runt? Det gick inte på det. Nej, jag tror att ska jag förklara, det här? Eller ska jag skita i och bara mörka? Och låtsas som att jag... Du ska bara låtsas som ingenting har hänt. Ja, du gillar ju vinet och du har ju fått av någon annan och du tyckte att det här var ett jättetrevligt vin. Men du måste köpa det vidare. Att den personen fattade. Ja. Så jag kan inte liksom intala mig själv längre att den personen tänkte att den här personen... Nästa gång så får du ge tillbaka och säga hej, här får du vinflaska. Det kan ha varit så att jag fått av dig, jag vet inte. Men... Ja, kanske lite. Ja, det är fruktansvärt jobbigt. Alltså så genant när jag liksom stod där. Köp 10 flaskor då. Make it up. Nej, så kan man inte göra. Förlåt, säg förlåt. Eller nästa gång personen kommer hit på middag så har du massa just av det här flaska vinet. Bra, ja, precis. Då visar att du gillar det här vinet. Så du köpte mer den. Bra. Har du fått något svar från Carola? Nej, det är bara min bror som har ringt. Okay, jag tycker du måste lägga bort telefonen, jag tror den stör sändningen. Så, det var ju du som tog fram den. Andreas, vad har du för dilemma? Mitt dilemma det är det här som har att göra med när man är
man är många personer som ska åka, som till exempel som ska åka iväg och man ställer upp med den som är som tar bilen till exempel. Det är väldigt lätt att man blir den personen som man bara är otrevlig och stressar på folk hela tiden. Man ska hämta upp person nummer ett, man ska hämta upp person nummer två, man ska hämta upp person nummer tre. De har massa packning. Och jag har ingenting med det att göra, men det blir ändå så att... Du blir ansvarig för det. Jag blir ansvarig för det. Jag blir en ofrivillig projektledare bara för att man ställer upp. Då får du helt enkelt bara tacka nej i framtiden. Eller säga så här, ja, jag kan köra, men jag tänker inte ta ansvar för packningen och att komma i tid. Nej, ring när jag ska åka. Ja. Säg vad jag ska befinna mig i den och den tiden, så är jag där. Ja. Toppen. Bra. Vi löste det. Skönt, vi löste ett dilemma någon gång. Bra, då vill jag höra att du nästa gång du kommer få en sån här uppgift eller uppdrag, då kommer du svara på det sätt vi har sagt och så ska du komma hit och berätta om det, tycker jag. Till nästa programpunkt. Vi kommer till vår oerhört insnöade spaningssektion som kallas för just nu i Stockholm, skulle man väl kunna kalla det för, men det är egentligen ännu snävare än så, det är just nu i respektive stadsdel. Stockholm representerar alla Sveriges trender eller kommande trender och här är det som händer just nu på Södermalm. Oh, på Södermalm just nu känns det som att det är väldigt mycket så här ekologiskt. Det ska vara närproducerat, det ska vara ekologiskt, det ska vara... Nej, men det är det. Det finns till och med folk som har höns. Nej. Jo, det är sant. Och på Nytorget 6, en väldigt trevlig och bra restaurang, där serverar de faktiskt, på menyn har de ett ekologiskt hönsägg som är bakat med lite parmesan och grädde och grejer. Men vadå, ekologiskt höns, det är sånt man köper i butiken? Ja. Och ägg är väl ägg? Nej, men nu ska inte ni vara såna. Här har vi ett miljötänk och vi har också en medvetenhet. Mm. Ja, det blir trevligare meny för man skriver så här, värpta av frigående höns. Det känns härligt. Ja, ja. Mm. Men så är det också ett tänk bakom det. Och det känns också som att folk börjar bli, eller börjar, jag vet inte. Men det är lite medvetet där liksom. Men surdegsmäcka startade ju på Söder, så det är mycket möjligt att det blir nya gröna vågen som startar på Södermalm igen. Sen har vi så här, gryningen som säljer massa ekologiska hälsokost. Det finns Stay Natural, tror jag, någon så här hudsalong som också håller på mycket med... Ja, men jag tycker det är jättebra naturligtvis. Det kan man ju inte tycka illa om. Nej. Du ser. Sen vill man ju att det ska gå bra för de här också. Såklart. Ja. Och inte bara vara en trend. Andreas, vad händer just nu i Vasastan? I Vasastan just nu det är inte just nu. Jag vill inte komma in på det här riktigt, för att det handlar om, jag vill börja på träning. Mm-hmm. Folk tränar väldigt, väldigt mycket i Vasastan. Mm-hmm. Ni alla tränar ju, kan jag tänka mig också. Mm-hmm. Och det är livsfarligt att gå in på att börja prata om träning, så därför ska vi bara snudda vid det. Därför att tränar man för lite, då har man alltid dåligt samvete när någon börjar prata träning med en, för att man önskar att man kunde träna mer. Sen kan man ju hamna med någon som tränar, som lever för träning, vilket det finns också. Och då vet ju de allting. Då kan man inte säga någonting. Så att vi bara lämnar det där. Men det handlar om träning. Så. Men då är det så här att det finns ju... Folk tränar, mår bättre. Inom alla samhällsskikt har jag tänkt på. Men det här är ingen transpåning för Vasastan. Jo! Ja! Det är så vi säger i Vasastan. Jag hoppas det. Ja, så här. Men då i alla fall så tränar vi mer. Och sen så... har ju de senaste månaderna, vi ska inte nämna det heller, den här 5-2-dieten, NF-sed om den liksom, det är överallt. Gud, jag vet inte ens vad det är. Inte jag heller. Gud, jag har ju typ... 5 dagar, fasta 2 dagar, du blir både smal, men du blir inte bara fit i och med att du äter mindre, utan du blir jävligt hungrig också längre. Alltså, för att cellerna reparerar sig. Exakt. Cellerna förnyar sig. Men man går också runt i 2 dagar och sur och grinig och förjävlig, eller? Men det känns, jag vet folk som börjar med det här och som tycker det är toppen och som man sett i den där kommentaren på SVT som allting börjar ifrån. Hur som helst. Det betyder ju att folk kommer vara friskare, men i Vasastan, för att få en koppling till Vasastan. Ja, för vi känner inte till dem här, för de gör det och de bor i Vasastan. Ja. Men det kommer ju också vara så att det kommer ju inte ske någon föryngring underifrån. Alltså tänk dig, förut så var, vi börjar ta till exempel artister. Släppte en skiva när de var 20 år, släppte skiva nummer 2 när de var 25 år, levde rövaren när de var 30 år, okej, en som var bra, sen gick det bara ut för. Vissa undantag, Rolling Stones kanske håller på fortfarande. What's your point?
My point är att nu kommer det vara så jävla det kommer, länge. Det kommer inte komma några nya underifrån, tänker jag på. Artisterna kommer fortsätta. Vi kommer ha Per Gessle. 89 år. Jag hoppas år. Att inte det är din... Jo, det är faktiskt en av mina bästa. Ja, det är det. Ja. Men i alla fall. Alltså, han kommer ju... Han gör ju ett återtåg nu igen. Mm. Och det gör ju inte han för att han för att vi vill. Det är ju för att han kan. För att han kan. Och han vill. Ja, precis. Mm. Samma sak. Jag tänker samma sak inom näringslivet. Mm. Har jag tänkt. Alltså folk... Jag har tappat bort mig helt. Jag också. Förlåt. Gud, vad trevlig. Vad är spaningen i Vasastan? Ja, vad hade det med spaningen i Vasastan? Jo, men jag gillar det. Fortsätt det. Ja, men det var bra. Jag ska make it to the point. Okay. Ja. Folk, i alla fall, inom näringslivet då, så var det förut... Se på Stenbeck. Han åt vaktelägg och var potatismos och var körd när han var 55. Mm. Nu kommer dagens företagsledare kunna hålla på till 90. Det kommer inte ske någon föryngring. Jag är rädd för att det kommer inte... Smart. De unga kommer inte få kunna komma in. Mm. Nej, men det är lite som Tom Cruise som har liksom varit en, nu är han över 50 och varit liksom en kvinnohjälte och liksom skådespelare. Och liksom, han har överlevt så många generationer. Mm, för det har inte kommit några riktigt som har kommit upp till hans nivå under honom. Mm. Han är fortfarande, jag är fortfarande Mission Impossible. Exakt. Bra spaning tycker jag. Vad är poängen med att leva längre? Är det din... Liksom. Nej, eller ja, det är det. Eller mer, ni som kommer upp nu, 90-talister, eller ännu liksom de som födda på 2000-talet. Ja. Haha, watch out! Ja, för vi kommer... Or you're fucked, ni kommer aldrig komma in. Vi kommer aldrig dö. Alltså, trendspaning är bäst med det känns liksom att ni är lite mer intressanta så här, på Södermalm och i Vasastan. Just nu så tycker jag gick faktiskt och tänkte på det här igår. Och det enda jag ser det är på Östermalm just nu, det är att det har blivit någon sån här invasion av de här jäkla bugaboo-vagnarna igen nu. De nya bugaboo-vagnarna som har någon ny sufflett som is everywhere. Mm, det kände inte ens till att det hade kommit en ny. Jo, det har kommit någon. Den är överallt på Östermalm kan jag säga. Oh. Vad är det för någonting? Det är en vagn. Vad gör man med vagnen? En barnvagn. Man stoppar ner sitt barn. Man stoppar ner barnen i. Och de är svindyra. Ja, det är de också. Jättedyra. Ja, de är jättedyra. Okej, jag har en liten minispaning här. Jag har tänkt på alla, det är väldigt mycket antikbutiker här i Vasastan. Och jag kommer på, jag har gått in i några ett par gånger och verkligen blivit, gått ut och varit så här, nästan uppskrämd och skärrad för att personerna där inne är så jävla otrevliga. Mm. Plus att allting kostar liksom från 300 kronor till liksom 3000 kronor till för en sån här liten halvvinglig stol som är ojämn under och... Nej, jag skulle liksom inte lägga det. Men är de antikhandlare som antikhandlare man tänker sig med ett par runda glasögon? Det är det jag kommer på. Och krökna. De är inte någonting annat än liksom hoarders. Alltså sådana här maniska samlare med lokal. Mm. För att de vill inte sälja. Det är därför man har satt de priserna de vill sälja. De blir jätteprovocerade ifall man vill komma och köpa saker. Nej, nej men alltså jag har aldrig sett en eller människa... Eller så vill de bara tjäna sjukt mycket pengar. Jag har aldrig sett en människa som har kommit ut med prylar därifrån. Däremot så har man sett de här människorna på olika så här dödsboaktioner ute i landet. Bara köpa på sig grejer och sen så åker de upp till Stockholm till sitt lilla lager. Och så, liksom... och så vill de bara hålla på men det. De bara hålla i det liksom. Bara stanna kvar där. De behöver 18 spinnrockar liksom. Men tänk vad bra för alla som sitter ute på landet då. Ja, det är ju fantastiskt. Så det kommer folk från stan med pengar. Bara heller över dem. Ja, det var vilda spaning. Nu börjar vi närma oss vårt slut på programmet. Vi har en liten punkt kvar. Det är bara de sista små tipsen som man behöver tänka på den här veckan. Vad får man absolut inte missa? Jag tycker att vi ska ta vara mer på Sverige. Sommarsverige. Ja, göra saker... alltså åka ut till exempel jag som bor i Stockholm, jag måste ta mig med ut till skärgården. Mm. Eller som ni är mycket i Skåne, ta mig lite utanför gränserna där och så här, till nya platser. Vi har ett väldigt vackert och härligt land, vi måste utforska det bättre. Bra. Mm. Ja, jag håller med, sommaren är kort. Alltså det är ju bara att njuta av vädret när det är som väder som det är idag. Exakt. Andreas? Ni som jobbar i sommar, gå ut efter jobbet och inte hem. Kul. Bra. Det är bra. Göra stan liksom. Mm. Mm. Ja. Och du då? Ja. Våga inlandet, våga Dalarna, våga liksom Norrland på sommaren. Mm. Det är väldigt, Norrland väldigt är härligt. Vackert. Vi drar gärna till kusterna, men kanske våga inlandet helt enkelt. Jag gillar inlandet i små doser. Det var allt för idag. Vi får tacka alla underbara människor som har varit här. Och tack igen till vår sponsor Militus Medicals. Glöm aldrig det. Ni har chansen att vinna ett otroligt lyxigt rak kit killar.
Det är alltså borste och hyvel med sån här modern hyvel och sen så är det en gel off som man har efteråt och sen så en sån här raktvål och en liten skål till det. Det är värt 2500 kronor. Tävla på hashtaggen just nu i Vasastan. Gör er bästa rakfeja helt enkelt. Ni får tolka det precis som ni vill. Glöm inte att ställa frågor till oss på mejladressen justnuivasastan@anitaschulman.se. Anita med TH, Schulman med SCH. Vi ses om en vecka. Hoppas ni har haft lika kul som vi. Tack och hej! Hej då!